Nej! Jag råkar sätta på. Vänta, jag måste först sätta på min mus. Sätta fast min mus. Hejsan och välkommen till en ny video. Idag hade jag tänkt att vlogga, som ni ser i titeln. Och ni vet även varför om ni har läst i titeln. Men det är för att jag, Vilma och min mamma ska åka på Marcus och Martinus konsert. Och ja. Hej, nu är dagen efter. Och jag sitter faktiskt och redigerar den här vloggen nu. Eller av videon. Men jag tänkte bara säga två saker som kanske är lite bra att veta innan. Det första är att den var, alltså konserten var i Globen om någon undrar. Jag tror de flesta vet det, men ja, den var i alla fall i Globen för er som inte vet det. Och det andra är att det kommer bli lite blandade videos, alltså eller så här videodelar. Vissa kommer vara när den är filmad med min mobil. Och vissa kommer vara när, nu, när det är filmat med Snapchat. Eller alltså, vissa delar är filmade med Snapchat. Eller de flesta delarna är filmat med Snapchat. Bara för att mitt minne tog slut och då behövde jag filma på Snapchat och spara där och ja, massa sånt. Bara så ni vet det. Men ja, nu får ni se. Oj, jag har lite smuts på handen. Men nu får ni se i alla fall konserten. Hold on, I have to turn these earphones. You guys gonna deaf me. All right, one more time, this side. Let me hear you scream. You know what, I want to hear the top. Does the top have a voice? Let me hear up top scream. And one last time, because Marcus and Martinez are listening. Everybody make some noise. Thank you.
Du kommer bli gaosa eller styrsida. Man får ha, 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 ha. Is it just me? Can't know myself, know you better. Kommer prata så jättehögt, men ja, för det är vissa som sover i min familj nu. Men i alla fall, jag tyckte att det var skitkul att vara på konserten. Och ja, om ni undrar vilken konsert vi var på, för de hade ju två stycken idag. En som började 1:30 och en som började 18:00 tror jag. Och vi gick på den som började 1:30. Eller ja. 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 Och om ni undrar om jag köpte någonting. För de har ju så här olika ställen där de säljer liksom. Ja, men saker från deras shop eller vad man ska säga. Ja. Då tänkte jag visa det nu. För jag köpte lite saker. Först det här påsen. Kanske inte rätt rolig. Men ja, där är i alla fall deras shop. Om man vill gå in och kolla på vad de har. För de har jättemycket saker och sånt. Men ja. I alla fall, det jag köpte var 4 armband i olika färger. Där står Marcus och sen deras märke och sen Martinus.
Och sen så köpte jag ett mobilskal. Det finns ett till mobilskal, men ja, det är blått och sen så är det en bild på dem. Och så tror jag det står Marcus och Martinus. Men ja, jag valde det här för att, ja. Så det köpte jag. Och sen så köpte Vilma en grå mössa med deras märke på. Och jag kanske inte sa det någon gång, men jag åkte i alla fall dit med Vilma. Och ja, det var som sagt jätteroligt och jag längtar tills jag ska få göra det igen. Alltså jag har inga biljetter, men jag vet ju att jag kommer gå på konsert någon gång igen i mitt liv. Men ja, i alla fall tack för att ni kollade på den här vloggen. Och så syns vi i nästa video. Jag tror det faktiskt också blir en vlogg. Eller ja, vi får ju se vad som händer. Men ja, hej då!